Det är dags att åka en lyxkryssning. Från Köpenhamn till Oslo med Go Nordic Cruise Line och Nordic Pearl. Vi börjar med att checka in. Det är fredag i Köpenhamn och här går jag. Det är fredag i Köpenhamn. Jag börjar må bra. Jag har mina vänner. Du har checkat in och är dags att kliva ombord på fartyget. Mine damer og herrer, god eftermiddag, det er kaptajnen. Mit navn er Jakob Grønnegård, og jeg vil gerne byde dem velkommen ombord på Nordic Pearl. Det vi forventer på rejsen er vejr, det byder på en sydvestlig vind, 15-20 meter per sekund, og en bølgehøjde på op til 4 meter. Vær til trods, så vil jeg ønske alle en behagelig rejse. Du har stigit ombord och dags att kolla den hytten som är på däck 11. Då kollar vi in lyxhytten. Och i den här lyxhytten så har jag självklart en dubbelsäng. Ja, annars är det ju ingen lyxhytt. I sängen sitter jag handdukar, filt och kudde. Och bredvid sängen finns en sänglampa, ett eluttag och ett litet sängbord. I hytten finns en liten tv-hörna med 2 fåtöljer. Och bredvid fåtöljerna finns det också ett litet soffbord. Det är bra om vi vill kolla på tv. Sen finns också ett litet skrivbord med en stol i hytten. Här finns också en spegel, hytttelefon, eluttag, en papperskorg och lite glas. Det är bra om jag blir törstig. Och sen hittar jag också lite godis från Lakrits by Belov. Ja, det är gott med godis. Sen finns också en pärm med lite broschyrer. Som en kupong på gratis wifi. Ja, det ingår i kommandorhytterna. Sen finns också en liten garderob i hytten med galgar, en hatthylla och så finns det en skohylla. Här finns också ett kylskåp med fria drinkar. Och här inne hittar jag lite vatten och 2 flaskor med piccolo. Det är bra om jag vill dricka något, då det fanns glas i hytten. Den här hytten har också en balkong. Ja, det är inte alla lyxhytter som har det. Men den här har det. Det är bra om jag vill sitta och kolla ut på den vackra utsikten. Och så kollar vi in toaletten. I den här toaletten så hittar jag ett handfat. Och här finns en till handduk. Det var ju lite lyxigt. Här finns också en spegel och hårtork. Och så hittar jag lite krämer och tvål. Här finns det också en toalett och en jättestor dusch med duschdraperi. Här inne finns det också lite plastmuggar. Badrummet har också golvvärme. Det är ju lite lyxigt. Sen finns också en termostat om det är för varmt eller för kallt. Ja, då har vi kollat in hytten och det är dags att kolla in lunchen. Om du bokar en kommandorhytt ingår tillträde till lunchen.
Här finns massor av saker som du kan äta och dricka. Då har vi kollat in hytten och loungen. Och nu lämnar vi Köpenhamn och åker till Oslo. Och är dags för buffé! Nu äter buffé. Och nu ska vi se vad mer finns att göra på fartyget. Och för alla barnfamiljer finns Bubble Zone. Don't say that it's impossible, 'cause I know it's possible.
Ombord hittar du både läskautomater och uttagsautomater. Har du tråkigt? Då kan du alltid spela spel. Gillar du inte buffén? Då finns andra restauranger som Nord. Ombord finns det ett bildäck. På sommaren gör de om konferensen till Matrosen för alla barn. Och har du tur träffar du på Max. Boogity booga, booga my baby. Boogity booga, booga my friend. Boogity booga, booga my baby. Boogity booga, booga my friend. Vill du fika? Då finns Coffee Crew. Nearly 20 years ago, I heard a thing called rock and roll. Och vill du ta en drink? Besök Anker Pub. Glöm inte att besöka Soldäck för en drink och bad i poolen. We are going on a summer holiday. No more working for a week or two. Fun and leather on a summer holiday. No more worries for me or you. For a week or two. We're going where the sun shines brightly. We're going where the sea is blue. We see it on the movie. Now let's see if it's true.
summer holiday, doing things they always wanna do. So we are going on a summer holiday to make our dreams come true, for me and you. We're going where the sun shines brightly. We're going where the sea is blue. We see it on the movie. Now let's see if it's true. Everybody has a summer holiday, doing things they always wanna do. So we are going on a summer holiday to make our dreams come true, for me and you, for me and you. Och då är det dags att avsluta kvällen i Klubb Liva. Idag med Infinity och Camilla. I rask takt uppfördes slottet, Stortinget och Paradgatan Karl Johan. Ja, det och mycket mera får vi se imorgon då vi kommer till Oslo, Norges huvudstad. Men nu är det läggdags. Då vi syns igen, då är det morgon och frukost. Men nu säger jag godnatt. Vem är det som knackar på min dörr? Vänta. Vad är det där? Det är frukost på sängen. Vill jag inte ha frukost på sängen? Ja, då äter jag i restaurang Explorer.
Och vill du se hur den frukosten ser ut? Ja, då ska du bli medlem på min kanal. För det kommer som ett extra klipp. Nu är jag ätit frukost på rummet. Och det är dags att besöka taxfree. Det är ju skattefritt. You're my dreams come true. Such a pretty woman, my heart belongs to you. And it was long ago I fell in love with you. Oh yeah, even if your hair turns gray, you get a little older and sometimes with a sigh. You're my one and only till the day I die. On graduation's day we celebrate together as you turn 17. You were a teenage queen, the prettiest I've seen. And after 5 more years, I wanted you to marry me, and all I have to say, you are lovely like a sunny summer day. We have always been together ever since the day we met. We never had a quarrel, just a simple love respect. That is why we still believe in love, honor and obey and make it all the way. You are lovely like a sunny summer day. We have always been together ever since the day we met. We never had a quarrel, just a simple love respect. That is why we still believe in love, honor and obey and make it all the way. You are lovely like a sunny summer day. You're my dreams come true, such a pretty woman, my heart belongs to you. And it was long ago I fell in love with you. That is why we still believe. Ja, då har jag varit på taxfree. Och idag hittade jag en fin godispåse från Nörregade. Det är danskt godis med smak av salt lakrits. Ja, det är gott med godis. Och sen hittade jag också en liten ask med Lego. Ja, det är också danskt. Och sen hittade jag också en lunchlåda från deras egna matrosklubb. Ja, det blir fint till min samling. Men nu är det så att vi närmar oss Oslo. You know I had my share of heartache. I have experienced a journey's ups and downs. It's been a while since we parted, and God knows that I have missed you all that time. I had to get away to find myself, and I surely... Kære gæster, vi ankommer om cirka 10 minutter. I finder landgangen på dæk 5 i forreste hall, og hvis I rejser med bil, skal I gå til jeres biler. Glem ikke at tage billed-ID og boardingkort med i land, hvis I rejser på minicruise, da I skal fremvise det igen ved ombordstigning. Kaptajnen og besætningen siger tak for, at I rejste med Nordic Pearl. Vi håber, at I har nyt rejsen, og vi glæder os til at se jer ombord igen. Och nu ankommer vi till Oslo. Och nu har vi några timmar på oss att utforska staden innan fartyget åker tillbaks till Köpenhamn. I'll make you so happy.
nu ska vi ta en liten promenad i Oslo. I could cheat and lie and hard to make you cry. I could mean and cruel. I could take you for a fool. By the time you find my father. Sen kan du alltid ta en titt på Oslos berömda rådhus. I can't deny, I cannot lie. I won't cry, but I cannot hide that I am still in love. Sen kan man kolla in Akershus fästning. Sen har Oslo ingen vanlig kyrka. De har en domkyrka. Sen kan du alltid promenera på den berömda gatan Karl Johan. When I left home, we weren't exactly friends. Now 3 weeks later, and 16 million bands. It's a running through my mind just what. Sen kan du också hälsa på kungen på det kungliga slottet.
Och efter några timmar i Oslo är det dags att kliva mod igen och åka tillbaks till Köpenhamn. Jag hoppas att du gillade lyxkryssningen. Ge filmen tummen upp och prenumerera om du inte gör det. Klicka klockan. Gillar du den här filmen så också du har kommit Crown Sea-ljus. Det här är Alexander Williamson på YouTube.